Tjenare. Jag har haft mycket terapeutiska samtal. Folk har ringt och folk har kommit och så vidare. Mycket intressant. Alltså, vi har upplevt en massa. Det har vi alla. Vi har alltid. Jag kan påstå att alla har någonting i sin historia som säger att då hände det någonting med mig. Då var det någonting som hände. Då fick jag en uppfattning om någonting och då fick jag en förändrad bild av världen och så vidare. Va? Jag kan säga det att saker och ting hände i mitt liv som var väldigt omvälvande. Det handlar bland annat om mina föräldrars skilsmässa var en sådan sak. Mina vänners beteende efter det och så vidare. Det fanns, sen har du naturligtvis många milstolpar i ens liv. Och jag har haft människor här som vill tala ut om sånt där. Och det gör man gärna, det får man gärna. Det är välkommet. Jag jobbar ju som terapeut så att det är ju meningen att du använd mig då. Om ni vill. Hur som helst. Dessa händelser som färgar en, som sätter an en ton i lång tid framöver, kanske resten av ens liv, är för mig upplevelser av välsignelser. Då ska jag förklara det. För att grejen är, det kunde inte hänt på ett annat sätt eftersom det var så det hände. Du vet att jag menar att det inte sker några misstag. Utan det som händer är en symptom, en följd av energin som är. Och det kan liksom inte gå till på annat sätt. Då menar jag som så här. Att om två människor är med om samma händelse så kan naturligtvis händelsen upplevas olika. När jag pratar med mina syskon om mina föräldrars skilsmässa så berättar de en helt annan historia än vad jag har. Så att det faktum att det har hänt innebär inte att du har en given upplevelse av en händelse. Eftersom livet inte har en given mening. Det är inte ett faktum du lever. Du lever inte ett faktum. Du lever en upplevelse. Och så finns det ett uttryck som säger att det är aldrig för sent att få en bra barndom. Alltså, det menas då, du kan uppleva någonting annat av vad som verkligen hände. Du kan förändra din upplevelse av det som var. Men det finns en massa händelser i våra liv där som verkligen, där tog jag en annan väg. Där tog livet en annan väg. Det där färgade mig för resten av tiden. Sen kan det också vara så att någonting annat gör om den här historien. Ett samtal, varsågod. Det kan vara så. En annan händelse. Någonting mer. Jag förstår någonting annat. Jag kommer till insikt. Och det är någonting med det där. För att det där andra gången, den gången så att säga,
som den där första händelsen förändrar betydelse, förändrar energi. Det är också en milstolpe i ditt liv. Det är också en lika stor milstolpe i ditt liv. Detta hände och jag led av det. Sen kom jag till insikt och så vart det en erfarenhet. Alltså någonting annat. Någonting jag bär med mig. Någonting som finns men inte betyder samma sak. Och så vidare. Man rätar ut ett frågetecken. Eller så lägger man en förklaringsmodell som man resonerar med. Först upplevde jag så här angående den där händelsen. Och sen upplevde jag så här angående samma händelse. Jag har en behandlingsmetod, en fysisk behandlingsmetod, som gör att man får en ny energi av en händelse. Om man inte själv kommer ur den där känslan, den där upplevelsen, den där ständiga påminda ältandet av upplevelsen, då kan jag hjälpa er med det. Men då måste jag träffa er. För att det är en manuell behandling. Att förändra energin om ett minne. Det är en sak. Sånt här är viktigt. Så menar jag. För att, du vet, livet är inte ett faktum på det sättet att den är given. Och då menar jag att livet är meningslöst. Livet är meningslöst i betydelsen att den äger inte en given mening. Utan du ger det en mening. Du ger det en värdering. Du ger det någon form av faktum. Men det finns inte ett givet faktum om någonting i den här världen. Jag kommer inte på någonting just nu som äger sitt faktum. Förändring är konstant. Ja, det skulle man kunna anse vara ett faktum. Fast det är inte alltid så man upplever det. Mycket intressanta samtal. När man tömmer ut sitt liv. Alltså någonstans på vägen. Så kan du alltså få ett trauma till att upplevas som en välsignelse. Åtminstone hanteras som en välsignelse. För livet, så som jag ser det, går ut på att upplevas. Det ska upplevas. I närvaro. Upplevas. Och när... Då säger jag, alltså, det är väldigt många krafter i den här världen som vi inte vill att du ska vara närvarande. Närvarande för ditt nu, närvarande för ditt ögonblick, närvarande för ditt liv. Utan du ska distraheras. Det ska sändas en massa distraktion till dig genom internet eller massmedia eller någonting annat. Uppmärksamheten, det ska dras ifrån dig till någonting annat. All reklam som jag går hit, gå dit, gör så, var där. Distraktion. Det är väldigt kraftigt det där, för att de flesta business, ekonomiska vinster grundar sig på i konsten att få andra människors fokus. Konsten att distrahera människor från deras liv till någonting som businessen gynnas av. Så att det finns otroligt många krafter i den här världen som vill ta din närvaro. Som vill ta ditt fokus. Och så är det. Det ingår i livet.
Det ingår. Det är också en erfarenhet. Det är också någonting som vi kan förhålla oss till. Det är också någonting som upplevs. Det är också livet. Att lägga märke till allting annat. Att agera på grund av det. Men din värdering och din upplevelse av ditt liv, din värdering av dig och så vidare kan ofta grunda sig på minnen. Som sätter sig, som du inte kan få bukt på. Jag kom på för mig själv. I vissa sammanhang så har jag påstår att jag har väldigt skön, väldigt fantastisk och mycket bred erfarenhet i livet. För jag har upplevt så otroligt många olika saker i så olika ämnen. Jag har jobbat, jag har flyttat, jag har bytt adress 37 gånger i mitt liv. Jag har jobbat med, jag kan inte räkna hur många jobb jag har haft på olika saker där jag måste sätta mig in i en ny situation och få en ny relation till vad som ska göras och inte. Och all den här erfarenheten ingår i upplevelsen av meningen med mitt liv. Att uppleva, att närvara, att uppleva allt detta, alla dessa variationer som har funnits i mitt liv ingår, är på grund av att min insikt om mitt liv skulle gå ut på att erfara. Och du kommer alltid fram till någonting när du analyserar dig själv. När kom jag? Vad tänkte jag? Vad gick livet ut på? Och hur har det sen format sig? Det har ungefär format sig så som du fick för dig att det skulle vara. Även om du hoppades på att det skulle vara något annat så fick du ändå för dig hur det skulle vara och det blev också så. Ja, men så livet, världen är ju sånt. Livet är ju sånt. Så har du ju sagt. Och därför, så att säga. Det här var en uttömmande tanke från mig efter mycket intressanta samtal om deras liv. Och då får man också en... man kanske kikar på sig själv ibland också. Så varför inte? Det ingår i livet. All kärlek.